En god läsförståelse är central för att klara sig i ett komplext samhälle. Det är en förutsättning för att kunna värna om de demokratiska värderingar och den värdegrund som samhället bygger på. God läsförståelse påverkar också möjligheterna att utveckla kunskap i alla skolämnen och är nödvändig för att klara sig i ett samhälle som bygger på skriftspråkig kompetens. Antalet elever i grundsärskolan ökar och är i år över 13 000. Många av dessa har speciella behov och det gäller även att lära sig läsa. Enligt gällande bestämmelser i skollagen ska alla elever ges den ledning och stimulans de behöver i sitt lärande och i sin personliga utveckling för att utifrån sina egna förutsättningar ska kunna utvecklas så långt som möjligt i enlighet med utbildningens mål. Vi har valt att utveckla spel därför att spel är en central aktivitet för många barn och unga. Vårt mål är att utveckla spel där läsförståelse påverkar valen man gör och vad som händer i spelet. Spel engagerar och motiverar och engagemang är en viktig aspekt i delaktighet. Eleverna hade roligt när de spelade, det såg vi, och de tyckte också det var roligt att vara med och utveckla det här spelet. En annan aspekt av delaktighet som vi också kan se ökade, det är samhandling. Det som handlar om att samarbeta med klasskamrater, interagera. Läslustapplikationen har skapats i den kommersiella dataspelsmotorn Unity. Med hjälp av Unity har vi skapat en spelmiljö som innehåller karaktärer, grafik, animeringar, ljussättning med mera. Unity ger oss också möjlighet att snabbt och enkelt skapa applikationer för flera olika plattformar. Tillsammans med elever och lärare som har testat och gett återkoppling har vi utvecklat applikationen så att den passar målgruppen. Vi har utvecklat nya mekanismer för att locka till läsande baserat på denna återkoppling. Till exempel att fokusera gränssnittet på just det som ska läsas när det är dags att läsa genom att tona ut miljön runt omkring så att eleverna kan koncentrera sig. Ett annat exempel är att via en guidebok och en kompass hjälpa eleverna att hitta nästa uppdrag. En viktig del av projektet är hur läslustapplikationen ska leva vidare. I applikationen så kan lärare och andra användare skapa nya berättelser och nya uppdrag tillsammans med eleverna genom att bestämma hur olika karaktärer i spelet ska agera och vad de ska berätta för spelaren samt pusslen i spelet kan kombineras på olika sätt. Resultatet blev en varierad och spännande applikation.